löper kameran. 1, 2, 3 har vi se på ljudet här också, för det är liksom viktigt att vi får med det. Prata lite, Oskar. Hallå! Hallå! Ja. Hör du mig? Ja. Ja, du ska inte prata högt, du ska prata i vanlig röst. Okej. Okay. Ja, du ska inte skrika alltså. Ja, du får lov att skrika om du blir arg. Ja. men jag menar att när vi pratar ihop så blir du inte skrika alltså. Då pratar vi bara i vanlig. Mm. Ja, du har saft och vi har grisar. Ja, men du har inte sån här grej. Och så måste vi ha, ja, det måste penna måste vi också. Sådär, då är vi väl förberedda. Ja. Du har koll på poängsättningen. Och så får vi kasta grisarna här på träområdet, och därför har jag tagit bort duken. Mm. Du får... Ja, så du ordnar det här, men då blir det ju bara O och M här nu då. Men nu ska jag börja med att hälsa välkomna till Kent. Nu börjar jag. Ja. Hej, hej! Välkomna till Kråkviken TV. Jag har en gäst idag, Oskar. Ja. Och vi ska spela gris. Och det här är faktiskt ett barnprogram för vuxna. Ja. Helt olämpligt för barn. Barn får inte se det här TV-programmet. Det här är faktiskt barnförbjudet. Nej, det är det inte. Är det inte det? Nej. Ska barn få lov att se på det här? Ja, men det är fortfarande barnprogram för vuxna. Ja, fast barn får se det. Men det är för att de vuxna ska lära sig att förstå hur barn är. Ja. Ja, är det inte så? Jo. Ja, och du är ju expert på det här att vara barn. Ja. Jag är ju bara en gammal gubbe, jag vet inte, jag har nästan glömt hur det var att vara barn. Ja. Ja. Men att vi ska ju också spela gris, det är ju inte alla som vet vad det är. Men det är små grisar som man kastar och så får man poäng om de, beroende på hur de landar. Ja. Ja. Eller lanner som vi säger på halmdalska. Vad sa du? Lanner. Vi säger inte landar i Årjäng. Vi säger ju inte Årjäng en gång. Vi säger Åring. Åring? Ja. Och det betyder ju det att det rinner ju en älv genom Årjäng. Har du sett det? Nej. Går den, är det en stor flod mitt i en Årjäng? Ja, nu vet jag. Ja, det är en älv eller å eller vad du kan kalla det. Badhuset. Ja, och så går den helt ner där vid, ända ner till sjön till Moälven där din pappa säljer virke. Ja. Ja. Och den rinner som i en ring runt samhället. Jaha. Ja, det är därför det heter Åring. Det heter Årjäng. Nej, det heter Åring! Nej. Men det, titta upp! Nu ska jag lära mig gris. Men det är jag som ska börja. Varför ska du alltid börja? För att inte jag ska det. Jaha. Det är som när vi spelar schack eller på sig. Eller tripp, men vad heter det där? Tre i rad. Tre i rad, ja. Ska du alltid börja? Alltså, okej, då börjar du. Hej, du fick ju en fläskrygg. Jaha. Fem poäng. Fem poäng med en gång. Herregud. Ja, då ska jag kasta. Hej, du tappar jag kontakten. Nej! Stockholm, Stockholm! Vakna då! Vakna! Ja, det går inte om att tappa kontakten med huvudstudiet i Stockholm. Nej! Är du trött där på lördag förmiddagen, eller det är inte förmiddag, det är eftermiddag då. Ja. Ja. Hallå Stockholm, jag hör ingenting på mitt högra öra. Ja, jag vet att jag hörde, men det var fan inte någon roll. Vad sa de nu? De skulle gå på travet istället, sa de. Idioter. Ja. Nej, nu får ni skärpa er i Stockholm. Det här är TV Dalsland, Kråkviken, och det är viktigt. Barnprogram för vuxna. Barnprogram för vuxna. Och det är bättre än morgon-tv, kvälls-tv, natt-tv, tv. Ja, nu spelar jag. Det är min tur. Ja. Ja, du fick ett poäng. Ett poäng fick jag bara, vet du.
du. Där fick jag fläskrygg igen. Femma, är det inte det? Ja. Ja. Så det. Nej. Jag har ingen ordning på lite. Nu du, fick jag en stående gris. Det var en femma på mig nu. Så. Där du, Oskar, och ramlar du. Vet du vad du gjorde nu? Nej. Nu dret du på draget. Vet du vad det betyder? Nej. Det är ju att bort sig. Det var halmdalska. Jaha. Ja, men du är ju halmdaling nu. Nej. Jo. Nej. Jo, i din nej. Längst ner i fötterna är du halmdaling. Nej! Fråga Göran och Håkan och mamma. Så får du reda. Ja, hon är halmdaling och egentligen i sina fötter. Nej, och du då? Du är halvdalssning i huvudet, du är. Jag är halvdalssne. Eller snö kanske. Slå någon gång. Ja, men jag ska måste skriva upp en etta på dig först. För det är så roligt att skriva en etta på dig. Den du! 15 poäng. Ja, där, nu får du kolla. Nu får du kolla. Så. Jag kommer inte jaga med dig, men gristrynen är, vet du. 10 poäng var det, vet du. Okej. Men jag är glad för det också. För då lider jag. Nej. Jo, det gör jag. För jag är en 5, 6, 16 och du har bara 11. Så det är så. Men, det var fel. Vi tar bort det. Ja, du får kasta. Oj, dubbel rygg. Det är mer poäng, va? Okej, då var det så länge jag fick lov att leda då. Förstör du den dagen för mig? Så det är så. Nej, ni är halmdag pratar du mer. Vet du, jag kan ett sånt uttryck för halmdag. Mm. Jag tror inte, jag tror inte du kommer till att förstå. Nej. Rack och röja, eller var hon förstått? Vad sa du? Det var halmdagska. Jo, det är sant. Och så Britt säger jag det att du bara hittar på ting och säger att det är svårt att prata fel så pratar du halmdalska. Men det är inte sant. Det var halmdalska. Du kan fråga. Och vet du vad rak och röja tydde och tele och förstått? Vet du vad det betyder? Förr i världen när vi bodde, vi har inte gjort det. När vi bodde på landet här och de slog hö. Ja, så hade de inte sådana här maskiner som kom och lastade in höet i en ja, påse eller vad vi ska kalla det. Eller som jag kallar det, gubbjatsi. Bondejatsi kallar jag de där höbollarna. Det är väl förstorad fotboll. Ja. Utan det de gjorde det var att de satte ner några stolpar i backen, ut på åkern. Så som när vi hade ju sådana stolpar när vi spelade fotboll för en par somrar sedan. Ja, kommer du ihåg det? Ja. Ja. Och så satt den ner sådana stolpar. Och så mellan stolparna så la en annan stolpe. Eller en stör. Jaha. Ja. Jag bryr mig inte. Och så hängde man hö på det. Du ska bry dig här. Det här är barn-tv för vuxna. Ja. Och så hängde man upp på det. Och vet du vad du kallar en sån stör eller käpp? Eller vad du nu kallar som gick mellan två andra käppar? Nej, det vet jag inte. Jo, det kallar det för en raje. Mm. Ja. Som att jag skulle bry mig. Ja, det gör du väl. Du får vara lite artig här. Nej. Jo. Och. Men om de satte stolparna för långt ifrån varandra. Mm. Så räckte ju inte den där stören. Nej. Ram. Nej. Jag hänger upp på. Mm. Så då skrek den ene bonden till drängen att rak och raja, det betyder var stören lång nog. Eller var oförstått. Och förstått, det betyder... För kort. Poäng! Du kan göra den, var ska du? Ja! Ja! Så var det. Jaha. Ja. Jag ska slå, du tog ju en 20 poäng där. Och det blev 100 på mig det, va? Nej, 1. 1.
Vem är det nu, va? Det pratar vi inte på. Det är Nej. Jag. Ja. Och nu ska jag skriva en kakarabänken. Till hon går med måste hon inte laula jojka. Jag lovar alla. Det här har vi nix fan. Fattig barn. Åh, nu var det nere ett stigt ord. Nej. Ja, sådana stiga ord får vi inte. Jag tror du svor nu. Du ska betala 5 kronor i burken. Nej. Jo, du svor på utländska. Eller svärde. Heter det svor eller svärde? Svärde. Svärde du? Jag känner... Jag skit i den. Jag skit i det. Det är du. Ja. 5 poäng. Grisflax heter sånt. Vad hatar du mest i skolan då? Nej, jag fick en rygg! 5 poäng. Så det är den jag tar in på här. Så. Nej. Ja. Jag har bara fått 1 etta, du har varit 2. Ja. Ja, så har du en 20 poäng här också. Nej! Ja, sådana här småkyssar ger inga extra poäng, det har varit. Tyst du det? Du är skadeglad att jag inte gör det bra. Nu blev bara en etta på dig också. Nu har du 3. Sluta och sov. Har vi tappat kontakt? Nu får jag kolla. Stockholm. TV Kråkviken. Barnprogram för vuxna. Är ni där? Ja, de är med oss. Ja! De är äntligen med oss. Ja! Jag var på 10 här i vakna. Ja. Mamma sov vi nästan all tid. Ja. Det är min tur. Ja, det är det. Jaha, du fick en femma. Ja! Du, det var en rygg där. Ja. Ja, du prövde att gömma bort den fort som fan. Kolla, det var så. Nej, det var en rygg. Så det var... Ja, men kolla, det är ju en rygg där. Ja. Oj, men klart. du, jag såg den nog. Där fick du stående. Är det en femma eller en 10? Det är femma, tror jag. Okej. Okay. Jag vet att det är femma. Mm. Jag är 100%. Jag är 100%. Det var fem. Men det är inte dåligt det. Nej. Det är bättre med 2 tryner. Då får man 60. 2 tryner är 60? Jag tror det. Då ska jag ta 2 tryner. Nu ska du gå på tryn, Oskar. Nej, 2. Vad är det? Jo, 2 tryner. Nej, det är jätte. Jag ser ju det. Så pass kan jag. Det kommer jag ihåg. Jätte är ju lättast. Då kommer jag ihåg. Oj, det är skrivet Stockholm. Hallå, är ni där? Men jag fick en... Ja, de hörde en jävla smäll, ja. Nej, det var bara Oskar som rev ner micken här. Alltså, allvarligt. Kolla vad jag fick. Oj, ja det får du kolla. En rygg och en stående, det är mycket på en gång. Nej. Jo, det tror jag. Nej, för det finns ingen stående. Och... Ja, men då är det en femma och en femma då. Det är 10. Ja. Eller 2 ryggar och 2 stående. En rygg och en stående. Ja, då är det 20. Nej, det är 10. 10. Ja, det var din sista kast. Nu är det mitt. Va? Ja. Oj. Ja, det var det. Oj! Nu är det mitt sista katt, nu har jag katt. Det var min sista katt. Vet du vad jag sa? Ska jag berätta roligt för dig? Ja. Att jag har ju lite pratfel, jag vet. Jag är född sann. Jaha. Ja. Och förr i världen när man lagade foto och sådana ting. Mm. Så hade vi ju inte digitalkameror och paddor och iPhones och sådana ting. Utan då hade vi vanliga kameror och så var det nästan som en plastremsa. In i kameran. Fanns det inte paddor? Nej, det grodor fanns, han som hoppade i bäcken. Ja. Ja. Men iPader och andra paddor, det fanns inte datamaskiner en gång när jag var liten. Oj. Nej, oj. Jag hade inte tv en gång när jag var barn.
Hur har jag överlevt? Ja. Det kan du grunna på. Ja. Och det är därför det är ett barnprogram för vuxna. För de vuxna som ser på det här, de vet ju att när de var barn så fanns det inte TV. Det fanns det när min mamma var liten. Ja, men din mamma är mycket, mycket yngre än mig, vet du. Jag kunde ju, jag är så gammal att jag kunde vara pappa till din mamma. Nej. Nej, det kunde jag inte då, men att... skulle inte göra mig blyg här. Men om du bara räknar ålder, ja, så är jag gammal nog för att vara pappa till både Johan och Lisa. Men du är inte. Nej, det vet jag väl. Men rent sånt tekniskt sett, om du räknar år, ja, som tal, som siffror, ja, så är jag så pass gammal så jag kunde vara det i teorin. Mm. Ja, Håkan, alltså bror till Göran, ja, han är ju lika i samma klass som dig. Ja, vi är lika gamla. Eller om han är ett år yngre. Nej, du är lika gamla. Jag tror vi är lika gamla. Det bestämmer jag. Vad bestämmer du det? Jag har ett kast kvar. Vad var det jag skulle berätta? Vad var det jag skulle berätta? Nu har du pratat bort mig. Ska jag räkna ihop? Räkna dig först. Okay. Det ska bli nära. 1, 6, 16, 17, 22, 23, 28, 29, 30 har jag. Oj! Herregud, jag har bara 30. Oskar, 5, 5, det är 10, 11, plus 20 är... Det är 31. Ja, det är 31, plus 5. 36. 36, 37, 38, plus 5. 43. Ja, och plus 10. 53. Japp! Ja, vad stor. Du har vunnit med 23 poäng. Ha, ha. Ja, jag vann vad jag skulle berätta för dem, men jag har glömt bort. Jag börjar bli gammal sen ni. Ja. Jo, att jag säger konstiga ting. Det var det jag skulle berätta. Ja. Ja. Och förr i världen... Det var ju det jag var inne på då, så när vi hade kameror så var det som en plastremsa. Ja, och så måste vi gå till en fotoaffär och lämna in det. Och så fick vi ett papper, pappersfoto från affären. Men som man kunde ha en hobby så kunde man göra det här själv hemma. Ja. Men när ni skulle göra det här så måste det vara nästan helt mörkt i rummet. För annars blev filmen förstörd. Eller en plastremsa eller... Och så min kompis som heter Bengt och jag, vi höll på det där som hobby, driva och laga foto själva. Men det man kunde ha i ett sånt rum, för det var ju tvungen att ha lite ljus så man kunde se och jobba. Mm. Och då fanns den där lampor som var helt, bara gav rött ljus i hela rummet, blev ja liksom rött. Mm. Och en sån lampa, det heter mörk. Mörkrumslampa. Mörkrumslampa heter en sån lampa. Det var ju som en vanlig glödlampa. Stoppar man den i rumpan och så lyser det? Nej. Nu har du ju fördärvat mörkrumslampa. Jaha. Men du är inne på poängen. Vet du vad jag gjorde när jag kom in i affären? Nej. Ja, så sa jag. Har ni sån där mörklampsrumpa? Och hon tjejen så jobbar jag med, hon tittar på mig med stora ögon och sa, vad ska du ha? Ja, jag ska ha en mörklampsrumpa. Titta på mig igen. Och så skrattade och så sa, menar du en mörkrumslampa? Ja, ja, det är det jag menar. Så jag säger det, men jag kan skriva. Vad vill du nu meddela till de vuxna, Oskar? Vad har du på hjärtat som du skulle vilja ge ett viktigt budskap till folk som ser på Kråkviken TV? Ja, att man aldrig ska skälla på barn som kollar på barnprogram. Nej, det ska man inte göra. För om ni kollar på det här så kollar ju... Ni på barnprogram för vuxna. Ja. Och det ska vi inte ge er.
och den ska kolla på det. Ja, det här ska du kolla på. Ja. Det är ju veckans bästa tv-sändning det här. Jaha. Ja, det är jag och är det. Jag och är ett halvdagsbord. Jaha, kolla. Jag slog så här förut. Nej, jag tror att man... Kolla. Ja, du fick en ring där idag. Men vi har spelat färdigt. Du har redan vunnit. Mm, du har redan vunnit. Hallå Stockholm! Vet du vad de säger i Stockholm nu? Nej, att de hängde på dig. Nej, de sa det att er tid är ute. Oj! Kan vi inte få lite extra tid? Nej, de ska på traven nu igen. Som om. Ja, men vilka trav ska jag ge på då? Det är inte trav i åring idag. Eller i åring. Nej, inte i omor heller. Jaha, på Solvalla, ja. Okej. Okay. Ja, jag är ju lite närmare för er då, den jävla turen. Lat jävlar. Ja. Ja, men då måste vi väl säga det att vi har ju genomfört det här. Ja. Oskar vann. Ja. Vi har lagat Kråkviken, det är nog kanske den första tv-sändningen från Kråkvika. Nej, vi har två andra. Ja, men vad det är tv? Det var ju bara film. Det är ju tv. Nej, det var första! Oj, oj, oj. Detta är första tvn, direkt sänd. Ja. Ja, live. Jaha. Ja. Det är vetenskap ju. I sak, ja. Nej, det här var ju världsmästerskap. Ja, det här var... Nej, det var inte... Ja, världsmästerskap och det betyder Vårviken mästerskap. Nej, det är världsmästerskap! Heter det det? Ja! Okay. Det var ju folk från hela världen som anmälde sig. Och så kom och men bara... Vi kan dra ut de där dåliga dräterna som inte dugde. Nej. De fick ju inte vara med här. Nej. De hade ju inte bil en gång. Nej. Nej. De kan ju inte ställa upp. Nej. De var bara 20 år. Men då säger vi det att... Vi tar en liten paus. Nej, det är slut. Nej, det är inte slut, för jag har en liten överraskning här. Det har vi ju alla tv-program. Jaha. Vi har en liten överraskning. Oskar och jag ska äta lunch nu. Vi ska äta pannkakor. Jaha. Och det ska vi också filma. Och det är inga jävla vanliga pannkakor. Nu måste jag lägga pengar på burken. Nej, det är bara tv-sändning. Nej, då behöver jag inte lägga några pengar på burken då. Nej. Ja, vad gott det är. Jag har blivit fattig ut om jag ska ha på lägga. Ja. Pengar på den här burken varje gång jag svär. Ja. Eller svord eller vad, ja. Nej, att jag tar av mig hörlurarna. Ska gå och sätta på ugnen. Mm. Kameran rullar. Mm. Ja. Och så ska vi ta fram lite tallrikar här och så ska vi äta lite pannkakor. Mm. Och Oskar har sån utur, han skulle egentligen ha varit hos sin ålderfar, var det du kallar? Gamle farfar. Mm. Ja. Men, och Erik skulle ju egentligen ha varit med här. Ja. Ja, men han har ju blivit sjuk och fått vattenkoppor. Ja. Och det är en adret. Ja. Ja. Men att det är mycket bättre att få det som barn än vuxen, det vet ju vi allihopa. Ja. Ja. Jag hade ju en livrädd doktor som inte vågade komma in till mig. Nej. Han stod utanför fönstret. Jag fick ju vattenkoppor från vuxen. Uh-huh. Ja. Han var så rädd, den där jävla doktorn. Han stod utanför balkongen och tittade på mig. Han vågade ju inte komma in en gång. Nej. Och jag var dretsjuk, men det gick ju. Uh-huh. Och det gör det med Erik. Han blir snart frisk. Uh-huh. Ja, det blir han faktiskt. Ja. Det är ju risk, men det finns ju en risk nå att du också får vattenkoppor. Det är det, faktiskt. Ja. Om jag inte har fått det än. Du kanske har det i kroppen, men efter det kan jag vara att det tar 3-4 dagar innan det slår ut. Mm. Mm. Det som hände när jag fick vattenkoppor så var vi på semester i Holland. Ja. Och då kom det någon kines som hade vattenkoppor. Ja, och så blev jag sjuk. Ja. Ja. Och alltså att det är den där kinesiska vattenkoppor där, de är ju värre, för då går ju inte att prata med dem. Jag begriper inte ett ord vad de säger. Nej. Hoi pong op kem king, sa de. Ja. Så jag blev ju sjuk utan att veta varför jag var sjuk. Ja. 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 Det var ju rätt. Ja. Ja. Vet du vad de kallar värmlänningar? Eller är det dalslänningar? För vi säger dret om allting. Ja. Ja, och det kallar oss... I Stockholm kallar de oss för dretlänningar.
Vi kallar oss inte... kan vi inte kontakta dem och säga Stockholms... Ja, vad ska vi kalla? Snobbar. Stockholmsnobbar. Nej, Stockholmsdretar. Stockholms ett eller annat. Ja, det var vad vi hittade på, vet du. Ja. Ja. Jag får då fråga klasskompisar på vad vi ska kalla det, stockholmare. Jaha. Ja. Och jag tror det är att dalslänningar... Jag är inte säker på det här, men... Jag grunnar på att de kallar dalslänningar för palter och otinar. Det får du fråga pappa, för han är ju... Pappa är äkta dalslänning. Ja. Mamma är ju värmlänning. Men jag är äkta dalslänning. Nej, det är du inte. Du är hälften värmlänning. Ja! Ja. Du är... Nej, jag är bastard. Jag är blandning av all möjlig dritt. Nej, du är värmlänning. Ja, det är. Så är vi. Men vi skulle laga pannkakor. Ja. Ja. Så jag måste gå och sätta på ugnen och ta fram ett par tallrikar. Mm. Då har jag inga Fanta till middagen idag. Nej! Nej. Men det är slut. Så du måste få en saftis till middagen. Ja! Ja. Då jag får väl... Vad ska jag göra? Skål förresten, jag dricker öl. Det kan jag inte ha till pannkakor, det är itma gott. Och vet du vad jag vill ha till pannkakor? Vin. Nej, jag vill ha mjölk. Jaha. Ja. Men, ja, skit i det. Nu går jag och sätter på ugnen. Vad ska jag göra? Du ska vara trevlig och prata med mig. Jaha, så jag ska gå dit bort. Ja, men nu... Kameran rullar. Ja. Och som jag sa till dig, nu pratar vi ordentligt då. Ja. Så att just den här praten, den klipper jag bort. Mm. Mm. Så att ifrån den perioden där vi var färdigspelade och tackade hej då till Stockholm. Mm. Och sa att vi har en överraskning, så klipper jag bort vårat mellanprat. Mm. Och så klipper jag in igen när bordet är dukat och vi sätter oss här och äter pannkakor. Men jag kan stoppa kameran i stunden för att spara på film och batterier. Mm. Ja, jag behöver inte gå och gå och gå. Nej. Topp. Topp. Ska jag trycka på? Jag hoppas vi har spelat in nu då.